ganska mycket folk här idag. Jag vill passa på att tacka alla som är här och alla som har hjälpt till och organiserat den här strejken. Alla ni på scen här, Janine, David och alla ni andra, ni vet vilka ni är. Men en applåd till dem. Vi står inför en existentiell kris, den största krisen mänskligheten någonsin har stått inför, och ändå så har den ignorerats i decennier av de som har vetat om det. Och ni vet vilka ni är, ni som har ignorerat det här, och ni som är mest skyldiga till det här. Och det är inte vi här inne, vi här menar jag. Och vi är de unga, vi har inte bidragit till den här krisen. Vi har bara fötts in här i den här världen, och plötsligt så har det funnits en kris framför oss som vi får leva med, som vi kommer få leva med hela våra liv, och våra barn och våra barnbarn och alla framtida generationer. Och vi kommer inte acceptera det. Vi kommer inte låta det hända. Så därför strejkar vi. Vi strejkar för att vi vill ha en framtid. Och vi kommer fortsätta.